Han är också kanske viktig på den defensiva hörnan, för där står González helt ensam och nickar in 1-1. Där tappar Halmstad helt bort spanjoren in i straffområdet. Fran González. 1-1. Var det Livstams gubbe kanske? Nej, det kan ju ha varit. Bojanic med hörnan. Vindslagen och Sorén får man inte stå precis vid straffpunkten, tar sig in där. Ingen som riktigt hade koll på.